Nu vet man om en eh, sajt eh, kör Wordpress? Jag tänkte vi skulle ta reda på lite grann om sådana saker. Så vi tar och hoppar in i en webblis, webbläsare och kommer till en sida. Eh, jag undrar nu, är det här en Wordpress-sida eller inte? Jag gör som så att jag gör så tar och högerklickar och säger visa sidkälla på den där. Får upp sidkällan, kan vi size upp den lite grann. Och här har jag då koden som utgör sajten. Om jag scrollar lite grann i koden. så kommer jag fram till några rader här som är lite talande så att säga. Snedstreck VP Includes. Om jag hittar kataloger som VP Includes och så vidare och VP Content och sånt där. Då kan jag vara helt säker på att det här är en Wordpress-driven sida. Om jag undrar vilket tema den här kör så hittar vi här till exempel raden Wp eh, content. Och eh, i Wp content så letar jag efter en mapp som heter Themes. Och eh, i den här Themes så har vi en mapp som heter 007-2020. Då kan jag vara helt säker på att det här är en Wordpress-sida. Den har ett tema och det temat heter 007-2020. Om Vi hoppar till en annan sida och gör exakt samma sak. Hoppar till den här sidan. Usain Bolts sida. Om vi undrar om det här är en Wordpress-sida. På samma sätt. Högerklick och eh, visa sidkälla. Kan jag högerklicka här borta så det syns också. Visa sidkälla. sajsar upp den lite grann. Eh, sätter igång och eh, scrollar lite grann här och ser ju ganska direkt VP Content och så vidare. Om vi söker på den här sidan efter Style.css så får jag reda på det här. Så På Usain Bolts så ser jag att det finns en mapp som heter VP Content och i den ligger det mappen Themes. Då kan jag vara helt säker på att det här är en Wordpress-sida. Och temat som körs heter nu Bolt. Så. Så det finns några sätt jag kan använda mig av för att se om en sida är gjord och drivs av Wordpress. Det är tämligen enkelt. Jag surfar bara helt enkelt till sidan och tar en view source. Hittar jag mappar som vi känner igen ifrån våran egna installation så ser vi mappar som heter wp content och Themes och WP-includes och sådana grejer. Så hittar vi de mapparna så kan vi vara ganska så säkra på att det här är en webbsida som körs och drivs av Wordpress. Tänkte vi kan ta och hoppa till våran egna sida. För att komma till våran sida så behöver vi surfa till webbkursservern och ett visst användarnamn som vi har. Här ligger alla mina prylar och jag vet att kurssajten heter Platsen där jag har min Wordpress-drivna sida. Den här Wordpress-drivna sidan ser ut på det här sättet. Jag vill kunna logga in på den här sidan. Det finns några olika vägar jag kan göra. Vi ser här att det finns ingen knapp där det står Login någonstans. I URLen så för jag till att börja med till var någonstans sajten befinner sig. Om jag efter eller skriver exempelvis login och trycker enter. Jag kan skriva wp Login, jag kan skriva wp Admin eller kort och gott bara snedstreck login efter startsidan. Då kommer jag till den här sidan, den här sidan där jag helt sonika loggar in. Så det tar väl och gör det. Jag loggar in på min sida och så här ser det ut när jag är inloggad. Vi kan väl ta oss tillbaka till sidan. Nu är jag inloggad på sidan. Det ser jag därför att jag har fått den här nya menybaren här uppe. Om vi tittar igenom den så finns det en sökruta här borta. Det finns en visningsbild. För att få den här visningsbilden så behöver man skapa sig ett konto på Gravatar. Så ni vet det. Här är en visningsbild för mig. Här står vilket användarnamn jag har. Jag kan editera min profil, logga ut. Jag kan ta mig till information om Wordpress. Jag kan under... Här kommer det att stå vad din sida heter. Men här finns... Jag kan ändra, komma direkt till dashboarden. Jag kan byta teman. Jag kan editera sajten, i alla fall om det är en blocksdriven sajt. Jag kan skapa nya poster, pager, media och nya användare och så vidare. Men vi börjar med dashboarden. Så här ser Wordpress dashboard ut. I alla fall för mig. Alla de här blocken kan jag flytta på. Jag kan dra och släppa dem på olika celler. Jag kan väckla upp dem för att dölja dem. Jag kan byta ordning på dem och flytta det här At glansblocket längre ner. Så att det kommer där. Jag kan flytta upp det igen. Jag kan byta hur min dashboard ser ut på alla de här olika. Uppe i menyn så står det just nu en nolla. Den betyder att det är noll kommentarer jag har att moderera. Jag kan klicka på updates fliken här borta. Då ser vi att den versionen som körs av Wordpress just nu är version 6.0.2. Det här är den just nu senaste versionen av Wordpress. Du har antagligen en annan siffra där. Om det är så att det finns en uppdatering till Wordpress, så installera den uppdateringen. Det kommer finnas på den här sidan, update, så Om det finns. Installera nya versioner. Om jag vill kolla så kan jag klicka på knappen check again för att få reda på om det fanns några nya versioner. Om saker har gått helt åt skogen kan jag alltid trycka på reinstall, den här versionen som jag har. Och dessutom att alla mina pluggar är up-to-date och alla mina teman är up-to-date. Om vi tar och gör oss en ny post. Jag gör en ny post. Jag får ge en titel. Min titel. Och skriva in lite text. Lite bacontext blir bra. Nu har jag skrivit en post. På den här posten så kan jag nu ändra massa saker. Jag kan lägga till saker, så kallade block, om jag vill. På plustecknet där så kan jag då lägga till olika block. Vi återkommer till det där med att skapa block. Jag har en knapp där uppe med inställningar. Jag kan klicka på inställningsknappen för att kunna ställa in saker vad det gäller posten. Vill jag att den här ska vara synlig eller ska den vara privat? Ska den publiceras nu eller vill jag senare lägga publiceringen av den här posten? Vill jag att den ska vara sticky, det vill säga landa längst upp? Jag kan byta författare av posten. Jag kan ändra den så kallade page templaten som är vilken typ av template är det jag vill använda. Vilken sidmall vill jag använda mig av? Det kan exempelvis vara olika sidmallar beroende på om man vill ha med sidebars eller inte. Jag kan se och ändra permalänken för, för en bloggpost. Jag kan lägga till kategorier, byta kategorier, likadant med taggar. Jag kan sätta en featured image för en post. En featured image är den bild som dyker upp när du tittar på posten. På samma sätt som en post kan ha en titel och ha en text och ha ett publiceringsdatum så kan även en post ha en featured image. På samma sätt som titeln relaterar till en post en relaterar den här featured image till posten. Många eh, poster blir avsevärt snyggare att titta på om de har en featured image. Det här är alltså inte bilden som dyker upp i inlägget utan är på samma sätt som titeln en visningsbild för den här. Om jag vill kan jag skriva en excerpt, det vill säga en kortare text som relaterar till den längre texten. Den här excerpten är bra att använda sig av om jag exempelvis ska dela den här sidan i sociala medier och så vidare. Jag kan sätta saker som det gäller diskussioner. Till exempel kan jag avkommentera där, om man in, eller avbocka den där, om man inte vill tillåta kommentarer. Så här är lite saker jag kan göra på en post. Jag kan också ändra på block och hur det här görs beror sig på huruvida temat jag använder mig av har, har stöd för Blocks eller inte. Jag är nöjd med min post så jag trycker på Publish. Jag får upp ännu mer frågor om jag verkligen vill och om det är någonting annat jag vill lägga till, till exempel en senare läggning av publiceringen. Jag är nöjd så jag trycker på Publish-knappen igen. Så, nu är posten live och jag kan titta på den genom att klicka View Post exempelvis. Så här ser den här posten ut som jag precis skrev och jag är jättenöjd tar tillbaka till Dashboarden. Jag kan under posttaggen se alla poster som är skrivna. Jag kan under här gå in och quick editera om jag vill byta namn på min titel exempelvis och säga min fina titel. Om jag vill ändra datum eller något annat så kan jag då göra det via min quick quickeditor. Kan lägga till och hantera kategorier om jag vill här om jag vill skapa mig någon ny kategori. Just nu har jag en kategori som heter uncategorized. Om jag vill skapa och lägga till taggar så gör jag det här också. Media library Här är mitt mediebibliotek. Här samlas all media som jag har. I dagsläget ser vi att jag inte har någon media överhuvudtaget. Mitt mediebibliotek är tomt. Hade jag haft grejer i mitt mediebibliotek som lite bilder och sånt där så hade de dykt upp här. Jag kan klicka på knappen Add New för att lägga till ny media genom att helt enkelt dra och släppa exempelvis bilder om jag vill ha det där. Observera dock att det står här att maximala uppladdningsstorleken är 2 megabyte. Så om jag har någonting som är större än 2 megabyte så kommer jag inte att kunna ladda upp det här. Vi har Pages. Jag kan titta på alla sidor som jag har. Jag har en sida om kontakt och en sida om produkter. Om jag vill skapa mig en ny sida som heter tjänster så trycker jag på Add New-knappen. Jag skulle också kunna gått under New och sagt Page, men nu när vi ändå är på Pages så trycker jag Add New. Jag vill göra en sida om tjänster. Så jag skriver tjänster och här vill jag ha lite grejer. Låt oss säga att jag vill ha ett par kolumner här. Då trycker jag på plustecknet. Jag får upp de vanligaste blocken. Om jag vill välja kolumn så kan jag trycka där. Jag vill göra det. Jag vill ha två kolumner. Så jag trycker på den där. I den första kolumnen vill jag ha en text. En paragraf. Så Jag tar och skriver lite text i den här paragrafen. En tur att inte rättstavningen var påslagen. Där vill jag ha lite text i alla fall. I den här vill jag ha en knapp. Jag trycker på button. Och jag får upp en knapp och här kan jag då skriva... Klicka här, exempelvis. När jag klickar utanför här så får jag upp det där plustecknet igen. Jag kan nu skapa mig ett nytt block. Jag kan också klicka där för att få upp block. Om vi trycker på den här knappen för block. så vill jag nu ha en nytt block. Låt oss säga att jag vill ha ett block som är en kolumn, det vill säga fullbred. Nu trycker jag på plustecknet här för att lägga till något i det här blocket. Och, det jag söker finns inte här, så jag trycker på Browse all. Som vi såg, så fick jag nu här på sidan upp en lång lista över olika block som finns att tillgå. Jag kan då välja någonting här och lägga till det som ett block. Det finns massvis med olika block att välja på. Så är det något speciellt jag vill ha, så finns det här. Till exempel kan vi lägga till information post author. Och Jag ser då att den här posten är gjord av den där personen. Eh, om jag vill lägga till ett annat block kan jag då scrolla i listan här för att hitta vad det är för block som jag vill göra. helt enkelt. Vill jag kanske lägga till en grupp av saker? Vill jag skapa en spacer så att jag får lite utrymme mellan så lägger jag till de sakerna jag helt sonika vill ha. Och i den här listan så kan jag också lägga till widgets av olika slag. Låt oss säga att jag vill ha en Archives widget. Så kan jag då lägga till den och eftersom vi inte har skrivit så mycket så är mitt archive tämligen litet. Med arkivet markerat kan jag även gå in och editera just den här prylen. Om jag vill ha reda på mera settings så kan jag gå in här och se att jag kan till exempel klicka i knappen Show Post Count för att få reda på hur många saker det är. Så nu är jag nöjd med den här så jag trycker på Publish-knappen. Och View page. Så här ser tjänstersidan ut som jag precis skapade. Eftersom jag skapade en ny page, så landade pagen uppe i min meny som vi hittar här uppe. Så här finns kontaktsidan som jag har skapat. Här finns produktersidan som jag också har skapat. Och här finns den här tjänstersidan som jag alldeles precis skapade. Hoppa tillbaka till dashboarden. Vad har vi mer? Vi har kommentarer. På den här fliken så kan jag se och eh, approva eller av -approva alla kommentarer som kommer in. Jag kan trycka på spam-knappen eller trash-knappen om jag gissar mig på att det här är just spam eller trash. Jag har eh, plugins. Jag hoppar över appearance ett litet ögonblick. Vi har plugins. Installed plugins. Här är alla plugins som finns installerade på min sajt. Jag kan lägga till ett nytt plugin också. Users. Hur många användare har jag? Jag har hela en användare. Här kan jag som administratör på sidan gå in och editera andra användare om jag vill. Jag har även fliken Tools där jag kan göra massvis med olika saker. Jag kan importera en Wordpress-sajt eller exportera den. Jag kan få reda på hur sajten mår genom att trycka på site Health. Här ser vi att healthen på den här sidan är good, men jag får upp två stycken olika eh, rekommendationer på saker jag kan göra för att göra den ännu bättre, för göra den mycket gladare. Settings är kategoriserat i några underkategorier. Vi kan väl trycka på Settings. Det gör man att man får upp underkategorierna i en lista här under. Settings general. Här är då titeln på sidan, taglinen, vilken adress den har och så vidare. Vilket datumformat brukar vara populärt att ändra. Om jag exempelvis vill ha mer ett svenskt sätt att skriva på så kan jag klicka i den där rutan. Jag skulle också kunna skriva texten här nere som då motsvarar de här olika tidsformaten. Om jag undrar vilka bokstäver så att säga, jag kan välja i den här listan så kan jag titta på dokumentationen runt den. Jag har nu ändrat så jag är ganska nöjd. Det enda jag vill göra är att klicka i den där utanför och att få mer svenskt sätt att se tiden på. Sen får jag inte glömma att trycka på Save Changes när jag är färdig. Vidare, Settings och Writing. Här finns saker att, som hanterar helt enkelt när jag skriver saker. Vilken default-kategori till exempel ska posterna landa inom? Settings Reading. Hur ser det ut när man besöker sidan? Här kan jag till exempel säga att min startsida ska visa antingen mina senaste poster, eller klicka i en statisk sida. I det här fallet så vill jag att min hemsida ska vara mina tjänster. Så när jag kommer till sajten så är det tjänstersidan som ska visas. Trycker på spara. Och hoppar till startsidan. Vi ser här i urlen att jag befinner mig på startsidan. Det finns inget efter här så att säga. Här är startsidan för min sajt. Och Startsidan tar mig i det här fallet till den här tjänster som vi precis skrev. Vidare under settings så har vi möjlighet att ställa saker och ting som har med kommentarer i diskussionstrådar att göra. Jag kan ändra settings media för att bestämma vilken storlek det ska vara på olika typer av thumbnails. Jag kan välja att organisera alla bilder och grejer som jag laddar upp i korrekta mappar efter år och månad. Jag kan ändra permalänken. I mitt fall så vill jag ha den här permalänken där det står år, månad och namnet på posten. Hade jag velat ändra något annat så hade jag kunnat byta till någon av de här. Och om jag undrar om vad för ord jag kan använda så har vi dem nere i listan här också. Om jag vill göra mig en specialare så kan jag då klicka i till exempel vilken timme det är och vilken sekund det är. Om det På det sättet jag vill ha dem så kan jag klicka i det där. Month and name vill jag ha. Trycker på Save Changes för att spara mina ändringar. Och vidare så kan jag läsa lite privacy information så på det här sättet är dashboarden uppbyggd. Jag lovade att vi skulle ta oss till appearance tabben också. Under Appearance så finns det nu två val. Jag kan välja tema och jag kan ta mig till en editor. Just nu är editorläget en beta-feature. I framtiden kommer det troligen inte att vara det. Om jag trycker på editor-fliken så får jag möjligheten att editera hur sidan presenteras. Jag kan lägga till saker, byta typsnitt på saker och färger och mycket, mycket annat. Om jag är nöjd med alltingen så vill jag hoppa tillbaka till där jag var och då är det Wordpress-knappen som jag trycker på. Då får jag upp menyalternativet att hoppa tillbaka till dashboarden och det var precis det jag ville. Jag kan även i editorläget se template och delar av templaten. Vi kan väl kika på template parts. Eh, här säga jag att de här olika template parts finns och template part är helt enkelt en, en mindre komponent på en sida. Temat som jag använder heter 2022 och den här temat som jag använder, det, använder mig av har då de här stycken olika eh, template parts installerade. Jag kan också trycka på templates tabben för att få upp olika typer av templates som jag kan använda mig av. Men jag hoppar tillbaka till dashboarden för jag vill byta tema så jag trycker på Appearance och Themes. Här är då samtliga teman som jag har installerade. Jag har 2022 och 2020 installerat. Om jag vill veta mer om ett tema så trycker jag på Theme details och får reda på vem som har gjort temat och lite informationstext om det. Om jag vill titta på hur det här temat ser ut utan att installera det så kan jag trycka på live preview. Jag kan ta bort ett tema genom att trycka på delete-knappen. Men jag gillar det här temat så mycket så jag trycker på activate. Jag kan nu se att det är ett nytt tema som är aktiverat. och den här så ser jag nu också att det finns ett tema som har markeringen active under sig. På det sättet kan jag se vilket tema som min site just nu har. Om vi trycker på visit site så får vi upp hur sajten ser ut just nu. Och på den här sidan så kan jag trycka på edit page. Jag tar upp den här och om det nu är saker jag vill ändra på. Om vi tar oss till våran vanliga dashboard. Så har jag nu det här 2020-temat. Om jag tittar på hur min sida ser ut så ser den ut på det här sättet. Det vill säga var att vi har en knapp som heter Customize. De teman nämligen som inte är blockteman har en customize-knapp här. Om jag trycker på den så får jag upp olika saker som jag kan sätta helt enkelt. Om jag vill ändra Site Identity så kan jag då skriva min nya site identity där. Jag får upp en vy över hur det ser ut också. vi tar bort det där. Istället för Just another WordPress site så vill jag att det ska stå eh, Kom och titta exempelvis. Jag får upp en liten blick över hur det kommer att se ut. Jag kan även trycka på de här olika för att ta mig till rätt ställe så att säga. Låt oss nu säga att jag är nöjd med det här. Jag kan sätta en en liten ikon för min sajt också, men låt oss säga att jag är nöjd med det. Trycker på publish-knappen och går tillbaka. Jag kan byta färger. Om jag är intresserad av att ha någon annan färg så kan jag byta det. Jag kan byta lite options på teman. Vad är det jag vill visa här och där. Så jag kan sätta massa olika saker. Observera nu att det här är saker som jag kan sätta i det här temat. Det som jag håller på med nu har ingenting egentligen med Wordpress i stort att göra, utan det är det här temat som har stöd för att kunna göra olika saker. Och det här temat har gett mig möjligheten att exempelvis kunna sätta en bakgrundsbild eller liknande. Jag kan klicka på bakgrundsbild och byta bakgrundsbild på min sajt. När jag är nöjd med allt sånt där kan jag även nämna den här, additional CSS-knappen. I den här rutan kan du skriva någon klass innehållande exempelvis font 4, rem, verdana. Och då kan du skriva enkelt olika CSS som du vill skjuta in på den här sidan. Jag är nöjd med det så jag tycker bort på den där. Så Under additional CSS har jag då möjligheten att kunna skriva vanlig CSS kod som jag vill ska gälla för den här. Så på det sättet så kan jag då hantera min Wordpress drivna sida och eh, vi tar väl och byter tillbaka så att jag återigen kan se mina poster under settings reading så säger jag att your latest post ska vara startsidan. kan hoppa tillbaka och se hur sidan ser ut precis på det där sättet. Så, så där ser Wordpress Dashboard ut och Wordpress Dashboard är go-to stället helt enkelt när man använder sig av Wordpress. Det är via dashboarden du kan sätta allting som rör din sajt. Det är där som är din kontrollpanel för din sajt helt enkelt. Så där ser det ut i dashboarden.